Det beror till stor del på att våra befintliga kunder ger oss utökat förtroende. De är väldigt nöjda med våra leveranser och märker att vi värdesätter verkligen kvalitet. Och därför så får vi nyare roller, större ansvar. På annat håll har vi också fått nya kunder som har hört vårt goda rykte och väljer att förlägga sina resursbehov hos oss. Just nu så utvecklar vi en app för en mobil betalningslösning som vi har byggt på plattformen Xamarin. Det vi inte har sett allt för många sådana stora projekt tidigare, men nu börjar det komma lite mer behov egentligen, att man vill ha en gemensam lösning som funkar på samtliga mobila plattformar. Så det är jättespännande verkligen och någonting som vi tror kommer växa ännu mer. Vi söker efter människor som brinner för systemutveckling och som vill bli bättre och samtidigt få möjlighet att jobba med de bästa systemutvecklarna. Självklart är det en vacker synergieffekt utav att vi får mer inhouse-projekt, att vi får våra duktiga utvecklare får verkligen jobba i samma team. Man sitter inte på varsin sida av stan och på olika projekt, utan man får verkligen jobba ihop och lära sig utav varandra. Vi är redo för att växa. Framförallt så har vi ju en väldigt stor efterfrågan på våra tjänster just nu. Och strategin vi har för att komma vidare, det är helt enkelt att vi ska få ta helhetsansvar för våra leveranser. Vi märker att vi kan göra betydligt bättre leveranser på det här sättet. Nu växer vi så du knakar på Infosoft. Vi erbjuder alla nyförvärv 50 000 kronor i sign-on-bonus.